Jo, varmt välkomna till kvällens rotade ordet. Hoppas att ni får era tekniska grejer, skärmar att fungera. Vi kan låta tiden gå lite för att om det är lite initialsvårigheter så kan det ges tid så att vi får det att funka. Vi har som föreläsare doktor Pekka Reinikainen, och det är vi väldigt glada över att du är här ikväll. Man kan säga att Pekka är en stor apologet som är helt tvåspråkig. Och det där är en stor frankofil också. Han studerar i Frankrike och jag är också en frankofil. Så vi har en sån här, ett bra samförstånd på det viset. Vi har Niko Villanen som tidigare som sköter om streamingen. Och vi hoppas att det fungerar och att det också hörs. Jag kanske ska ta bort den här masken så att det hörs bättre vad jag säger. Jo, vi gick in för att det ska vara då en streaming, och det är alldeles naturligt på grund av det här coronaläget. Och det här nästa gång så är den 21 februari. 21 februari. Och då är det Allan Fransén som talar om kraven och gåvan, om lagen och evangeliet. Hörs det, Niko? Ja, det funkar. Bra. Så att, och sen har vi också i mars, så en måndag i mars så kommer Henrik Peré och talar om Judas viktiga budskap. Vi ska fortsätta, jag ska läsa här från den här skapelseberättelsen, från första Mosebok 1, verserna 20 till och med 25. Gud sade, vattnet ska vimla av levande varelser och fåglar ska flyga över jorden under himlavalven. Och Gud skapade stora havsdjuren och alla levande varelser som rör sig i vattnet, som vattnet vimlar av, alla efter deras slag. Likaså alla bevingade fåglar efter deras slag. Och Gud såg att det var gott. Gud välsignade dem och sade, var fruktsamma och föröka er och uppfyll vattnet i haven, och fåglarna ska föröka sig på jorden. Och det blev afton och det blev morgon, det var den femte dagen. Gud sade, jorden ska frambringa levande varelser efter deras slag, boskapsdjur, kräldjur och jordens vilda djur efter deras slag. Och det skedde så. Gud gjorde jordens vilda djur efter deras slag, boskapsdjur efter deras slag och alla kräldjur på marken efter deras slag. Och Gud såg att det var gott. Det här är Bibelns beskrivning av en del av hur Gud skapade vår värld och vår natur. Och idag så har vi det här temat dinosaurier och Bibeln. Det är ju ett mycket populärt och omtyckt ämne att tala om dinosaurier. Speciellt barn och ungdomar är ju mycket fascinerade av det här. Och det har ju också gjorts filmer om hur det här dinosaurier tar över jorden, eller försöka göra det. Ja, men vi har ett mycket speciellt och intressant tema, dinosaurier utifrån Bibeln. Och det ska Pekka tala om, men före det så ska vi förenas i bön. Vi ber tillsammans. Himmelske Fader, vi tackar dig för din godhet. Vi tackar dig för att du har skapat världen god och fantastisk med allt det som finns i naturen, all dess variationsrikedom och hur allt fungerar
och hur det, kunskapen om det öppnar ännu mera vår förundran inför din skapelse. Herre, du ser också att det finns många som försöker bortförklara din skapelse. Ber den här kvällen skulle få styrka oss i att du är den som är skaparen, som uppehåller allt och som också är Herre över historien. Vi signa Pekka, vi signa honom, ger du honom vishet och led du honom genom din helige ande. Vi ber Herre också om för oss alla, om välsignelse och beskydd under denna svåra tid. Hör oss när vi ber din egen bön. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Så ger vi ordet åt Pekka, varsågod. Ja, kära vänner. När vi talar om dinosaurier, vi talar om mycket, mycket populära saker som Bengt redan sa. Dinosaurier kommer från media nästan varje vecka och de älskar det just särskilt av unga människor och barn som Bengt sa det. Man har använt dinosaurier för att bevisa att det finns miljontals år i historien och de har levat miljoner och miljoner och miljoner år sedan. Så det är lite överraskande att nya fynd inom geologin har visat att vi kan ha en annan synpunkt på den här saken. Och man ska tala om dinosaurier i större sammanhang. Det betyder skapelse och Noas dagar, alltså syndafloden. Det berättar hur fossiler blev till. Idag det blir inte till några fossiler, men jag förklarar hur fossiler blir till i min nya DVD-film Fossilit katastrofin todistajat. Det är ett faktum att inga fossiler som förut formas idag. Och det var först år 2017 som man hittade mekanismen hur man får fossiler. Och här berättar jag om detta väldigt spännande och intressanta sak. Alltså syndafloden är ett faktum. Det är det enda som kan förklara att det faktiskt finns miljarder och miljarder och miljarder fossiler i sedimentlager. Och istiden hör till samma problematik. Och allt har hänt som det sägs och berättas i Bibeln. Det är också en stor överraskning att ju mer man studerar vetenskapen, desto mer man kan se hur mycket bra det går ihop med Bibelns historia. Du kan säga att om vi har frågor så kan vi skriva det. Ja, om ni har några frågor så jag kan försöka svara dem och ni kan skriva dem där i Facebook. Jag har skrivit flera böcker om det här ämnet. Den nyaste boken är Dinosaurukset, muinaiset lohikäärmeet som kom ut april 2021. Den blev mycket lyckad på det sättet att även om jag själv ser det, men illustrationer är intressanta och också fakta och illustrationer om nya mjukvävnadsfynd.
och också nya saker om DNA som berättar att vi kan faktiskt lita på det att som Bengt läste från första Moseboken att man skapade djur som Bibeln ser att det hände. Man har nämligen hittat år 2019 att 90% av djur har varit här lika lång tid genom DNA-studier och fakta för det står i den här boken, i slutet av den här boken och också referenser till man kan hitta mera information. Och en viktig bok som jag skrev lite över ett år sedan, 6 päivää jakaa kristityt, där talar jag mera om fossiler och geologi och sedimentlager. Och vi är ute en tidning på finska Luominen. Och där är en mycket bra film, Evolution Akilleen kantapää. Den är textad också på svenska, så du kan titta den på svenska. Mycket, mycket bra. Där finns vetenskapsmän som berättar samma sak som jag. Man brukar alltid säga att det finns några vetenskapsmän som tror på Bibeln. Nu finns det massor, jag känner tiotals av dem. Och sen en mycket intressant film, Nuorisokato, som vi gav ut nyligen. Alltså, det berättar varför unga människor försvinner från församlingarna. De som har varit aktiva i församlingarna efter att ha gått i gymnasiet eller uni, de försvinner helt enkelt. Man har studerat i England varför det är, och det är en spännande kort film, Nuorisokato. Du kan beställa den från luominen.fi. Och sen en intressant bok, Syvän ajan petos. Där är en specialist som berättar om geologi och säger varför de där miljoner år fungerar inte om man tittar på saken vetenskapligt. Jag känner författaren Michael J. Ward. Han är specialist i meteorologi. Andra böcker, vi har frågor och svar om skapelse och analys av en evolutionlärobok i gymnasiet. Mikko Tuuliranta har skrivit den, han är kirurg. Mycket bra analys. Och vi har alla en uppfattning om världen. Det är bra att minnas att alla människor har en viss uppfattning om världen. Men det finns bara två alternativ hur man kan tolka världen, varför är vi här? Antingen slumpen har byggt en värld utan mening, eller skaparen har gjort en värld med mening. Alltså två alternativ finns det enbart. Och viktigt är att konstatera att det kan finnas bara en sanning. Och det är också väldigt viktigt att komma ihåg att uppfattningen om världen får inte, kan inte vara blind tro. Nå, vilken passar bättre i data som vi har? Vilken världsbild? Evolution eller skapelse? Det här du måste avgöra själv. Kom ihåg att du måste tänka själv, det är väldigt viktigt. Jag har lärt medicinen studeranden i åratals när jag var aktiv som läkare och jag alltid uppmanade dem att tänka själv. Det var också en vetenskapsman, en författare som sa det några tiotals år sedan att om du märker att du tycker och tänker som de flesta människor, sen är det dags att tänka om och börja tänka själv. Alltså det är alltid farligt att tänka och tycka som alla tycker utan att tänka själv. No, innehåller evolutionen trosartiklar? Jag sa det att det är fråga om två slags tro. Tro i slumpen eller tro i skapelsen. Tro i designer eller tro i slumpen. Men frågan är, innehåller evolutionen trosartiklar? Bestäm själv. Evolutionen påstår att vätegas från intet kom utan orsak. Låter det vetenskapligt? Big Bang.
No, låt det vetenskapligt att få himlakroppar från vete sådär spontant. Låt det vetenskapligt att det har uppstått fyra viktiga naturkonstanter som passar för liv. Hur många möjliga konstanter kombinationer skulle finnas till? Det har man naturligtvis räknat. Det är 10 till potens 500 olika att välja från. Låter det vetenskapligt att det är just sådana naturkonstanter som vi har som passar för liv. Lite, lite ändring där, så inget liv. Ja, vi har en finjusterad planet. 300 olika saker har finjusterats mycket noggrant oberoende av varandra så att vi kan vara här. Matematiskt är det möjligt. Absolut inte. Kan du få levande celler från ursoppa? Det kan du inte. Du har en pris på 5 miljoner dollar som du får genast imorgon om du kan förklara hur du kan få levande celler från ursoppa. Det är helt omöjligt. Jag studerar i uni biofysik, biokemi, så jag vet varför det är omöjligt. Alla biokemister som är ärliga vet att det är helt omöjligt. Då skulle du få en första cell. Är det möjligt att det uppstår 2 miljoner olika arter från första cellen? Absolut inte. Vi känner till inte någon mekanism. Slumpmässiga mutationer i DNA och naturligt urval kan inte göra det. Det är helt klart. Alltså här är lite fakta på finska. Alltså hur mycket noggrant det är finjusterade. Att jag ska inte gå in på det, jag ger bara siffror här. Att vad passar bättre till den här data, evolution eller skapelse? Fatta själv beslut. Alla dessa är trosartiklar. Det är inte fråga om vetenskap mot tro. Det är fråga om slump, tro eller skapelsetro. Det är ganska klart. Eller inte. Alltså debatten är inte vetenskap mot tro. Alltså det gäller slumptro mot designtro. Och kom ihåg också att ett vetenskapligt konsensus är aldrig den absoluta sanningen. Om du ser att ett vetenskapligt konsensus är sant, i den sekunden det börjar sluta vara vetenskap och förvandlas till filosofi. I filosofi du kan filosofera hur mycket som helst, men det är aldrig ett vetenskapligt konsensus som är den absoluta sanningen. Du kan säga att varför tror de flesta vetenskapsmän på detta eller detta eller detta? Ja, de tror, det är deras opinion, men sanning är det inte. Det kan ändras varje år och sen det kommer nya sanningar. Men aldrig någonsin kan du säga att i vetenskap någonting är sant. Om du säger att någonting är sant i vetenskap, det förvandlas inom en sekund till filosofi. Det finns alltså massor av finjusteringsproblem och matematiska omöjligheter inom det här evolutionsteorin. Gud har berättat oss vad som hände. Det som Bengt läste i början. Gud har berättat oss vad som hände som vi inte kan veta. Han är snäll. Han berättade oss det som han gjorde. Gud ljuger aldrig. Hans ord har skrivits i den helige andens ledning. Och alla kan förstå texten som berättar oss vad har hänt i historien. Skulle det ha varit miljarder och miljarder år, skulle Gud nu ha kunnat säga det också så att man kan förstå detta, eller hur? Låt oss titta på solen. Vi vet ganska mycket om solen, hur effektiv den är. Men att påstå att solen skulle ha varit sån här 4 miljarder år, alltså hela den tiden man påstår att det har varit liv på planeten. Det här är bara ett exempel av 300 finjusteringsexempel.
det kan inte ha samma effekt 4 miljarder år. Solen är stort problem för evolutionister. Hade det varit enbart vete, det skulle ha varit för kylig för liv 3,8 miljarder år sedan. Då, om det är sant, evolutionen att livet uppstod här 3,8 miljarder år sedan, det skulle ha varit ganska kallt här. Medeltemperaturen på jorden skulle ha varit bara minus 3. Alltså strålningen skulle ha varit 25% svagare, omöjligt. Alltså tänk själv, titta i de här sakerna. Det finns en intressant bok, Rare Earth, skriven av Ward and Brownlee, som studerar den här problemet och de också kalkylerar matematiskt att det är omöjligt att ha en annan planet i hela kosmos som är lika bra för livet som vår planet. Och sen den stora smällen att utan orsak det uppstod vete från någonstans. Att man ser att Big Bang, stora smällen, det är sant. No, det är bara en hypotes, en dålig hypotes. Det är matematisk spel. Därför att man vet absolut ingenting om kosmos. Därför att 95% av mass och energi i kosmos, det är mörk mass, mörk energi. Man förstår absolut ingenting om dessa saker. Det bara finns där. Vi har inte någon förklaring. Att kosmologi det liknar mera och mera astrologi, kan man nästan säga. Och Big Bang-modellen är en matematisk spel. Kräver att, för att få det att fungera, det kräver att man måste överskrida ljusets hastighet i början. De alltid skrattar åt oss som tror vad Gud berättar i Bibeln, att stjärnorna är där, de blev färdiga. Att hur kan ljuset därifrån hinna till oss så snabbt. Men kom ihåg att vetenskapsmän säger att Big Bang kräver att man måste överskrida ljusets hastighet i början, annars fungerar teorin inte. Alltså stora smällen är bara en hypotes och ganska dålig hypotes. Man måste snabbt hitta någonting istället. Och att vete-gas skulle forma alla dessa himlakroppar, det är lite svårt att tro att gas skulle förtäta sig. Alla vet att gas gör det inte såna saker. Det sprider åt alla håll. No, vi kan titta vad Bibeln säger. Andra Petrus brev, 3 kapitel, säger ganska intressanta saker. Till exempel i vers 3. Framför allt ska ni veta att i de sista dagarna kommer hånfulla människor som drivs av sina begär. Och som hånar er och säger, hur går det med löftet om hans återkomst? Sedan fäderna dog har ju allt fortsatt precis som det varit sedan skapelsens början. Alltså ingen syndafall. De bortser medvetet från att det för länge sedan fanns himlar och en jord som uppstod ur vatten och genom vatten i kraft av Guds ord. Gud skapar med ordet. Gud säger och den står där. Genom vatten och Guds ord dränktes den dåtida världen och gick under. Märk att här Petrus säger att i de sista dagarna kommer hånfulla människor, det händer, som skrattar åt oss som tänker att Bibeln är Guds ord och de bortser medvetet, tänk medvetet. Det är ganska tydligt att det har skett en syndafull om man tittar på fossiler till exempel. Här visar jag varför det är självklart att det har varit en syndafull. Och de nekar att det har varit syndafull. Att det är mycket spännande, Bibeln är alltid aktuell och det är sant och Gud berättar. Petrus har skrivit av den helige ande denna text.
No, dinosaurierna skulle enligt evolutionsteorin ha dykt upp 230 miljoner år sedan och försvunnit 65 miljoner år sedan. Men de skapades den sjätte skapelseveckans dag. Att du hittar liksom, så att säga, 230 miljoner år gamla sedimentberg, det låter ganska konstigt, därför att erosion hyvlar bort de där sedimentberg. Alltså inom 10 miljoner år skulle alla kontinenter ha gått via år i form av sand till havsbotten helt och hållet inom 10 miljoner år. Hur kan du ha påstå att du har 230 miljoner år gamla sediment berg när du skulle ha gått till havets botten genom erosion? No, det finns massor och massor av begravda dinosaurieben, till exempel Dinosaur National Monument Colorado och Utah. Jag har varit där själv och tittat på dem. Det är en stor berg, en stor område, hundratals kvadratkilometer med lera och fyllda av dinosaurieben. Och som jag sa tidigare, att idag vi har inte någon mekanism som skulle forma fossiler på en så stor skala. Och där man kan titta på de här benen. Och det som är mycket spännande, jag köpte många ben, jag tog inte med nu den här benen som jag har. Men jag som läkare vet genast att det tar i min hand dinosaurieben, jag vet genast att det här är fråga om ben. Och mycket väl förvarat också. De här benen som man skulle bryta i två, de luktar illa, de har inte blivit sten där inne. Och de innehåller mjuka, tänjbara blodåder och även blodceller. Jag ska visa bilden snart. Och det här är hårda fakta. Man har hittat hur som mycket som helst. Tar man så stora dinosaurieben så hittar man nästan alltid mjukvävnader där. Och det enda sättet, enda förklaringen är att de kan inte vara över 65 miljoner år gamla. Det enda förklaringen är att de har begravats mycket snabbt och täcks av hundratals meter av sediment och tryck och värme som har kunnat bevara den i 4500 år sedan syndafloden. Det är ju en helt klar sak. Och man har tittat också där dinosauriemumio. Och det hittades ganska nyligen, och vi ser här, det är på finska, men det är en gåta hur fossilen har bevarat så bra, skriver det där författarna. Det räckte kanske i en flod och begravdes i sediment av havet. Att det är sant att det har dränkts i en flod. Det stämmer nog. Och det fortsätter det här, Caleb Brown och Royal Tarrell som hittade det här, de där forskare, att vi har något annat än bara en skelett. Vi har en hel dino, så som den var, med skinn och tarm. Alltså det är otroligt, men så är det bara, det är ett faktum. Jag berättar mera om den här saken, spännande fynden i min bok Dinosaurer. Så du märker att någonting har hänt. Dinosaurierna vittnar inte mera om miljoner år, utan de vittnar om några tusen år. Och det här är vetenskap. Så stora ben man har hittat, och där inne från den här benet, du har en mikroskop, foto, det är typiskt ben. Här är yta, benyta och benmärg, och därifrån hittar du alltså den bara originala blodåder och till och med blodceller. Otroligt, men sant. Och här är bilden av blodåder, alltså de kan tänjas som gummiband, så här. Och där har du också en röd blodcell av dinosaurier.
Hur vet man att det från dinosaurier det är typisk form av och innehåller också en cellkärna? Vi har inte cellkärna i våra röda blodkroppar. Och vilken tidning kommer det från? Det är Smithsonian Magazine, som är en mycket berömd tidning, allvarlig vetenskaplig tidning. Att du kan kolla alla dessa referenser i min bok. Och här är mjukvävnar som du kan tänja som en gummiband. Det kommer från inifrån en dinosaurie tibia ben. Och kom ihåg nu att data är sån här att du måste tänka själv att de har inte någon förklaring att hur kunde det här bevarats i 65 miljoner år. Och det finns hur mycket som helst bevis. Här är ett bra ställe där vi har samlat alla dessa fynd, det där adressen som du kan titta. Det finns faktiskt massor där. Bara inte ett enda exempel utan tiotals exempel. Och sen evolutionister brukar säga att alla dinosaurier kom från en enda dinosaurie och utvecklades till 1000 olika arter. Och det där är också en trosfråga, därför att inte har vi någon mekanism att så snabbt, när de säger att det har hänt över 200 miljoner år, men det är alldeles för kort tid att sånt skulle hända. Och det är inte möjligt. Och det vet vi också att anhopa i samma djur mer än två gynnsamma mutationer i samma riktning, det är matematiskt omöjligt. Michael J. Behe, som är specialist i saken och en forskare, har visat detta. Alltså, evolutionsteorin hävdar att dinosaurier utvecklades från små rovdjur som gick på två fötter. Och till och med vi hävdar idag att dinosaurier har inte försvunnit utan utvecklades till fåglar. Alltså de säger att dagens fåglar är dinosaurier, som är ganska skojigt. Alltså din taljuxe skulle vara härstamma från Tyrannosaurus rex. Att det är som Uni visar idag. Men är det möjligt eller är det bara en berättelse? No, bestämt själv. Hur många förändringar måste du ha för att gå från T-rex till taljuxen? Såna sagor du får hela tiden från akademin, men det är bara för att kunna bevara ateismen. Men där måste du börja tänka själv också, att det är väldigt viktigt att du måste gå in och fråga alla detaljer. Hur ändrades sådär lilla armar till kraftiga vingar? Det brukar inte hända i evolution att någonting som är mycket liten skulle bli till dominerande kraftig vind. Det är mot evolutionsteorin själv. Alltså du hittar genast där du går in på detaljer att det kan inte stämma att T-rex skulle ha förvandlat sin taljuxe. Och man vet faktiskt inte varifrån alla dinosaurier kom. Man vet inte hur något skräck ödla skulle ha förvandlats till en ichthyosaur. Ichthyosaur är inte en dinosaurie, men vi ser att en av dem typ ödla skulle ha, som hade gått från havet bort, skulle ha dykt tillbaka till havet och förvandlats till en ichthyosaur. Och jag har inte någon aning hur någon ödla skulle ha börjat flyga. Inte har du svar på de här frågorna. Alltså neodarwinismen, det är bara berättelser och berättelser och berättelser, men inte några hårda fakta. Och börjar ni tänka matematiskt, du ser genast att det som de påstår är helt omöjligt. Och också se på de där fåglar är sådär praktfulla, de är sköna och fantastiska design. Att
kom ihåg också att naturen innehåller massor av luxusdesign. Luxusdesign är omöjligt för evolutionister att förklara. Det skulle bara ha tråkiga flåkar som kråkor och sånt. Att varför har vi sådana här luxusdesign och varifrån kommer alla färgprakterna? De har vissa teorier men de håller inte. Gud har bara visat här hur fantastisk skapare han är. No, dinosauriernas fossiler har hittats från alla kontinenter, också Antarktis. Det finns över 1000 arter och man hittar nya hela tiden. De största var 40 meter långa och 10 meter höga, men de flesta dinosaurier var lika stora som en kalkon. Alltså när flygödlar var inte, pterosaurierna var inte dinosaurier, men de var ganska stora. Hur kunde en sån här pterosaur flyga som var lika stor som en giraff? Det berättar jag i den här boken Dinosaurier. Det är mycket spännande att ha en teori hur den kan flyga. Därför att den största fågeln som kommer, de åt fisk. Och den första största fågeln som kommer upp från hav, det är svan. Den måste även springa på ytan. Hur kunde den här jätten komma till vingar från havet? Det förklarar jag, eller försöker förklara, eller ge teorier hur det skedde i den här boken. Du ser att det finns massor av design som de människor som använder bygger dagens flygplan har kopierat från de här djuren. Det är också intressant, det kallas biomimetik. Jag talar om biomimetik i min bok Eläimet opettavat. Jag har annars en serie varje söndag klockan 19 kommer från TV7. En serie i 51 avsnitt berättar egenskaper hos djur som man har, liksom ingenjörer har kopierat och använt fått fina resultat och färdig produkt. Alltså, just design finns så mycket i naturen att det är otroligt. Alltså varje söndag TV7 klockan 19 kommer ut 15 minuters avsnitt av Eläimet opettavat, djur lär dig. No, stora var det nog. Giraffen Titan vägde 120 ton. Där är en människa jämfört med det här stora. De flesta dinosaurier var så stora som en kalkon och deformer var alltså otroligt många. Och kanske färgrika också. Där är en människa, där är en elefant. Och de var väldigt stora och fina och mångfalden var stor. Vi vet ganska lite om deras anatomi och fysiologi. Vi kan gissa ett och annat, men vad där finns, det vet man inte. Men där är otroligt fina lösningar i anatomi och fysiologi. Och man har massor av deras skelett i museum. Det är värt att se att gå och titta på dem. Det är väldigt fina. Det har bevarats väl. Man tänkte att de skulle ha varit i vatten att hålla sig uppe. Kan hända. Svårt att se. Färgrika kanske. Mycket färgrika. Man har även hittat skinn av dinosaurier med pigment och man kan kunna från det där pigment tänka att vilken färg de hade. Och det är också det faktum att man hittar skinn, äkta skinn och med pigment visar att den där skinnen kan inte vara mycket gammal och pigmentmolekyl, det är mycket konstig molekyl som ska ha gått sönder genom värmerörelse i alla fall. Att det också visar att det är inte så gammal. Mycket intressanta Parasaurolophus. Man tänkte att det huvudet var som en trumpet. Ja. Kanske. Och den där fantastiska Triceratops. Den där farligaste dinosaurien. Därför att den är mellan skallen och alltså nacken var en sån där rund led. Så den kunde snabbt vända om. Den där farligaste dinosaurien kunde döda vad som helst. Alltså det är mycket, mycket spännande.
Man säger alltid att det slåss med varandra, men ju är det alltid så att såna att till exempel man har hittat i naturen en lejon som blev förälskad i en kalv. De var goda vänner. Det kan du se i YouTube att inte det är elaka alltid att det djur. Och här är en man som hade sån lejonen som unge, de är mycket goda vänner som du ser. Och sen här är en papegoja som matar en hund. Här är en kråka som är bra vän med katt och hund. Det är ganska trevliga när hundar och djur kan vara väldigt vänliga mot varandra. Mycket fiffigare än vi har tänkt. Och de där är ganska mäktiga och vackra också. Man tänker att där finns också fin design. Alltså när du tittar i naturen, det finns alltid denna luxusplanering, luxusdesign. Och de var häftiga. Här ser du din pterosaurus som fångar fisk. Ja. Ankylosaurus, han hammare här, han kunde slå med den där hammare och döda. Som anfaller, någon som anfaller den. Att tänka att hur det säger bara evolutionisterna säger att de utvecklade sådana vapen. No, det är skojigt att säga att de utvecklade någonting som de behövde. Ja. Inte evolution sånt, det är slumpmässiga mutationer och naturliga väljer vad den väljer. De har inte målat att bygga en hammare. Det är tufft att påstå att det står i alla böcker att när man hittar någonting skojigt som en hammare. Så man säger att för att skydda sig, de ville utveckla sig en hammare. Men hur överlevde de när de inte hade en hammare? Ja. Att börja nu tänka själv, det är väldigt viktigt att tänka själv. Jag uppmuntrar alla att tänka själv, att kritisera de här påståendena. Och fråga också, varför är det förbjudet att kritisera evolutionsteorin? Varför de hånar det om du kritiserar evolutionsteorin? Varför får du inte publicera resultat som visar att det finns design i naturen? Varför? Det är samma sak som de hade i tiden, om en bra serie i TV1 som var det, om det där neuvoston vastaisuus. Att du får inte liksom kritisera en viss teori som gäller. Men det är bra, vetenskapen går inte framåt om man inte får göra det. Och många säger att det är nu sen slut med vetenskapen. Vetenskapen, om man tror på skapelse, inte alls. Man kan studera hur mycket som helst och tacka Gud för alla fina design och inte tacka slumpen. Alltså, det är fel att säga att vetenskapen är slut, vi stänger alla laboratorier och man tror på skapelse. Inte det, på det sättet alls. Du kan fråga vem som helst som jobbar med biomimetik. Alltså, det här är otroligt att även i Jurasku har hänt att Tyrannus Rex blev till en taljuksen. Det är alltså 200 miljoner år sedan. Varifrån skulle få duvorna och fjädrar från fjäll? Tänk nu. De påstår, här är dessa sagor. De utvecklades först för att hålla den där djuret varm. Och sen utvecklades de bättre att kunna flyga. Alltså det är bara berättelsesagor som är inte alls, det är bara trosfrågor, det är inte vetenskapliga saker. Man har hittat moderna ankor till exempel, fåglar som fossiler på samma jordläger som dinosaurier. Och man har hittat äkta skinn också från Hadrosaurus. Man har kunnat visa att det här är äkta dinosaurieskinn. Hur kunde det ha bevarats i 65 miljoner år? Alla människor kan förstå att det här det är inte möjligt. Att det har bevarats i 4500 år sedan det blev begravat i syndafloden. Och titta nu på hur komplicerade de där fjädrar är. Du kan inte säga att den en fjäll av en dinosaurie förvandlas till fjäder.
på vilket sätt, hur? Inte det nu så lätt. Jag vill se alla mellanformer och hur många mutationer det krävs. Som jag sa tidigare, att man har bevisat att man kan ha högst 2 mutationer i samma djur till samma riktning. Inte 3. Det stämmer inte att fjärrar skulle utvecklas från fjärr. Det som är skojigt, jag har sett den här fossilen i London Naturhistoriska museet, och man har hittat från, man påstår att det här är 150 miljoner år gammal, men nyligen har man kunnat hitta djupvävnad även från dessa fåglar som man påstår vara mellanformen mellan fåglar och dinosaurier. Den här är den där Berlin-exemplet. Han tycker att det såg ut den där Archaeopteryx så här. Jag har ett änder, men det är inte någon stor sak att ha ett änder. Det visar att bara att fågeln, att den där Archaeopteryx hade faktiskt änder. Och man har hittat massor av fågelfossiler. Det är 120-130 miljoner år gamla fågelfossiler. Och sen att tänka att hur den design Gud har satt i fåglarna. Duvan är mycket viktigt i Bibeln, där när Jesus döptes i Jordan av Johannes så kom den helige ande som en duva på Jesus. Så den är en fantastisk fågel, och den har en, man har nyligen hittat en GPS-system, Global Positioning System, som använder jordens magnetfält, att det kan även i natten och regna gå direkt till samma plats som det gick bort från. Att hur kan en sån system, algoritm, utvecklas i dess hjärna? Och jag berättar om det där GPS, navigation av duvor i min bok Eläimet opettava. Och sen en annan fråga, rödhake, den har inte en GPS-navigation, men den använder kvantkompass. Den har en kvantkompass i hjärnan, den här lilla fågeln. Det är otroligt hur komplicerat sakerna. Det är så komplicerat att vetenskapsmän idag kan inte bygga en sån fin kvantkompass, en rödhake. Mycket sympatiskt fågel. Kvantkompass i ögonen. Nå, Bibeln berättar om drakar, flygande ormar, Behemot och Leviatan. Till exempel Job 40:10. Se Behemot som jag skapat liksom dig. Alltså som Bengt läste i början, 5:e skapelsedagen, skapade Gud dinosaurier och människor. Behemot som jag skapat liksom dig. Och detaljer. Det är intressant att Bibeln har mycket intressanta detaljer. Det är väldigt viktigt att läsa Bibeln. Man hittar sådana skatter därifrån. Se kraften i hans höfter och styrkan i hans bukmuskler. Har dinosaurier kraften i höfter och styrkan i bukmuskler? Ja, ganska bra beskrivning, eller hur? Ja. Sen fortsätter Job 40:12. Hans svans är styv, liksom en sedel. Nå, här är 5 meter lång svans med 50 kotor. Plateosaurus, det liknar en sedel, eller hur? Men man ser i den finska översättningen, den nya översättningen, inte folkbibeln, att det skulle ha varit en flodhäst. Men det ser ut som en sederträd. Och mera detaljer, det är väldigt viktigt att läsa bibeln. Man hittar mycket intressanta saker där. Hans Behemots lårsenor är sammanvävda. Det enda djuret som har sammanvävda senor är dinosaurier. Ah, ja. Här är fossilen. Mycket, mycket intressant.
Och behemots benpipor är som kopparrör. Faktiskt, ja. Alltså, tänk att det kan hålla 120 tons vikt. Det är den största möjliga vikten som en biologisk vävnad kan hålla. Benen hos behemot liknar järnstänger på finska nikamat, niin kuin raudasta taatut. Här talas på finska om nikamat, på svenska benen. No, de var faktiskt stora, de där ryggkotor. Kan någon gripa tag i hans ögon eller borra snaror genom hans nos? Här är lite skrivfel. Snaror genom hans nos. Ja. Inte ser det så lockande ut. Voitko onkia koukulla Leviathanin? Här går vi till Leviathan ja siimaan sitoa sen kielen. Sama kuin finska. Nej. Och det är intressant att Gud säger att det är Gud som talar i Job. Job 40:28. Redan när man ser honom, Leviathan, är man slagen. Ja, faktiskt. Alltså Bibeln talar om behemot och Leviathan. Bibeln använder inte ordet dinosaurus som man började använda först år 1842. Det var Owen som hittade dinosaurieben och han grundade den där naturhistoriska museet i London. Men han sparkades ut därifrån därför att han var troende. Och nu finns där Darwins staty i altaren. Har du varit i Londons naturhistoriska museet, du ser den som en stor kyrka. Och där i altaren är Darwin, men det borde vara Owen. Richard Owen där. Men de gillar inte honom därför han var kristen. No, här är några bibelställen. Det är lätt att, det här är nu på finska, men du sätter ett sökord i din dator. Draken. Här finns drakar. Psalm 7, Jesaja 51, Jeremia 51, Jesaja 27, Jeremia 51, Jesaja 14, Jesaja 27, Job 26. Du kan hitta lättat. Jag går inte in på den. Du kan själva titta i din sökmaskin. No, nästan alla folk har berättelser och bilder av drakar. I Finlands medeltida kyrkor finns det statyer av tre. Isonkyrön vanha kirkko. Ja alltid lilla små vingar där. Det är typiskt. No, det finns hur mycket som helst. Inte rök utan eld. Det här är från Hollola kyrka. Den är ganska vacker också. Hollola medeltida kyrka nära Lahtis. Hittar hur mycket som helst. Det är från 1544 Dragon of Krakow Wawelski från Polen. Här är 1400-talet. Det här är intressant från 1400-talet. Det ser faktiskt ut som Tyrannal Rex. Märket är från 1400-talet. Dinosaurier hittades först 1800-talet. Just där benen och det är just precis som dinosaurier, men de brukar alltså små vingar. Det är typiskt konstnärens vision. Alltså de kom med på arken naturligtvis och de blev inte så stora därför att klimatet ändrades ganska häftigt efter syndafloden. Det var mycket annat klimat. Det här beskriver jag i min bok Kuusi päivää, som du kan få från ännu några kvar till salu. Men att det faktiskt ser ut som Tyrannosaurus Rex. 400 år före man ens hittade benen av Tyrannosaurus Rex.
och fossiler, hur står det till? Det är en bra fråga, och som jag sa redan tidigare, att fossiler formas inte idag, även om man ser i museer att någon djur dör och sen täcks av sediment och så formas som fossiler. Det händer inte sånt. Men hur kan du förklara dessa miljarder och miljarder fossiler överallt i världens sedimentlager? Det är bara syndafloden som kan förklara saken. Man hittade till exempel en Jurassic Park mygga som innehåll hem, och det är en molekyl som inte bevaras miljoner år. Man har hittat också dragonfly. Och här ser du att fisken har just nappat pterosaur. Alltså det är sådana här blixtsnabbt begravat, så att inte det är så att fisken dör och pterosaur dör och sen täcks sådär småningom av sediment. Det har hänt plötsligt. Man har också hittat fossiler av maneter. Man ser alltid att mjukvävnader blir inte till fossiler. Nu blir det fossiler om det sker snabbt. Du hittar pärlemo i fossiler, 450 miljoner år gamla fossiler. Men pärlemo är någonting som bakterierna gärna äter. Det är kompositmaterial som innehåller proteiner, att bakterierna äter den. Hur kan du säga att här har du 440 miljoner år pärlemo? Det stämmer inte, de har begravts plötsligt 4500 år sedan. Även kitin, som är sådär skalliga av vissa insekter. Man har påstått att man har hittat 505 miljoner år gammal kitin. Den är också en sån där organisk vävnad som bakterierna äter gärna. Det bara visar att de har begravts mycket snabbt i syndafloden. Till och med bläckfisk man har hittat. Bläckfisk, det är mjukfisk, och man har hittat bläckfisk med bläck. Och man tog bläck därifrån och man kunde skriva med bläck. Att nu kan du inte tänka att enligt evolutionen det skulle ha varit bläcket skulle vara 95 miljoner år gammalt. Det är naturligtvis inte sant. Det är intressant hur den här forskare i Science Magazine skriver att den underliga saken i dessa fossiler är att de överhuvudtaget finns till. Ja. De har börjat fundera också att vad är det här för någonting, men det är ett tecken att det har begravts mycket snabbt i syndafloden och saken är mycket klar. Och här är mera mjukvävnader. Här är Mary Schweitzer som var den första kvinnan som hittade dessa röda blodkroppar. Hon sa det att det kan inte vara sant, men hon upprepa tiotals gånger. Svaret var alltid samma, att det är ett faktum att det finns mjuka blodkärl och blodkroppar. Och här är det där mjukvävnaden, dinosaurien. Och mera bilder. Här ser du en cell. Det är så bencell. Jag som läkare vet endast att det här är en bencell som kommer så att säga skulle vara 80 miljoner år gammalt. Det är helt enkelt inte möjligt. Men den visade jag redan. Man har hittat också levande bakterier, levande gäst, pollen, levande materia, celler som var inte stenade, och så vidare från flera fossiler från olika geologiska tider. Och denna är ödesdiger för evolutionsteorin. Man hittade urgamla bakterier som har varit i sömn för 250 miljoner år. Är världens äldsta levande varelse, påstår forskare i USA. Men det är humbug. De kan inte vara i sömn 250 miljoner år. Därför att deras enzymer förstörs genom värmemotion. I det här rumstemperaturen som vi just nu sitter, vattnet i glaset rör sig 2000 km per timme. Alltså materialen rör sig. Rörelsen slutar enbart i minus 270, absolut noll.
Och när det börjar röra sig, alla dessa enzymer i bakterierna förstörs. Att det kan inte vara så gammal. Och det var intressant att Raul Keno har isolerat 30-40 olika bakterier från gamla spår. De flesta tillhör gruppen Bacillus. Men de kan vara högst några tusen år gamla. Men Kano, han är en fantastisk typ, professor Kano, han hittade också gäst och han gjorde dinosaurieöl. Lagat från 45 miljoner år gammalt gäst som man isolerade från en insekt inne i bärnstedt. Man kan dricka det där öl, han säljer öl, han tjänar pengar genom att sälja dinosaurieöl. Men det är alltså, det är humbug som jag har påståenden, att alla kan förstå att den värmerörelsen förstör dessa bakterier i gästen. De kan omöjligen vara äldre än maximalt miljon år, inte 45 miljoner år. De säljer det hur mycket som helst humbug om du inte är vaken och tänker själv. När man har hittat 1,8 miljoner år gammalt pollen från sandsten och så vidare. Han bara visar några foton av det som man har hittat. Och sen man kan sitta från geologiska skikten att du ser att alla dessa har lagrat som en kaka. Och det är mycket skarp här. Att det är en tsunami som har orsakat den där. Man kan se från det där sättet som det har lagrat den där sanden. Och sen kommer en annan tsunami i syndafloden, den här. Och sen en tredje och en fjärde och så här. Det har lagts sådär på varann. Att du kan genast se genom att titta på dem att vad har hänt där. Och mera om den där geologin finns i min bok 6 päivää. Och den här filmen som man gjorde om fossilkatastrofen todistaa. Men nu har en timme gått så jag ska sluta här och det var en stor paket. Men det som är viktigt att alla dessa var nya fynd som har uppstått ganska nyligen från 2017, 2019, 2020. Det är nya fynd som visar att de där gamla teorierna, gamla hypoteserna stämmer inte. Och det är mot kemins och fysikens lagar och emot matematik, statistik. Det håller inte, det är bara sagor som man berättar för att uppehålla ateism. Att dagen har kommit att dinosaurier också som var mannekiner ja mannekänger för evolution, det är nu de bästa det är nu de bästa evangelister som man kan tänka sig. Att de visar att det finns hårda vetenskapliga prov att dinosaurier innehåller mjukvävnader. Du ska fatta ditt eget beslut. Tro det eller inte, men det är hårda bevis som har publicerats i Science och Nature och fina tidningar. Men det är väldigt viktigt att använda de här nya resultaten och visa att vi kan lita på Bibeln. Ja. Tack för det. Tack Pekka. Jag har en fråga. Att hur mycket de här mutationerna, hur mycket har det liksom påverkat den här utvecklingen? Jo, det är som rost, bilen som rostar. Jag måste sälja min bil som var 21 år gammal därför att jag rostar. Jo. Det är samma sak, människan rostar. Alltså mutationer ser hela tiden och kopieringsfelat. Alltid när man får ett barn. Barnet innehåller 100-300 mutationer, kopieringsfel som de där föräldrarna inte hade. Jo. Alltså det förstör att hela tiden människosläktet blir sämre och sämre. Ja. Man har räknat idag, man vet
Det här är vetenskapligt resultat att människor och släktet innehåller 1 100 000 mutationer som är dolda som man kan inte avskaffa. Det går inte att avskaffa. Alltså mutationer eller kopieringsfel, det förstör, det dödar. Därför dör arten ut. Att det där sätt att öka sig, alltså man och kvinna och han och hon, det är mot evolution därför det är väldigt farligt. Det är mycket gynnsammare att dela sig i två. Ja. Att när du tar pojkens spermier, att mannen är skurken i det här dramat. Att mannen producerar 1 miljon sperma per dag. Kvinnans öggceller delar inte. Nej. Det är samma som födseln. Alltså nästan 80% av problem som uppstår hos barn kommer från mannen. Ja. Det skulle ha varit, man har inte något förklaring varför evolutionen skulle ha väljt en sån sätt att försöka föröka sig genom man och kvinna. Det är inte klokt. Nej. Alltså hela tiden det sker inte någon utveckling men allt går sönder. Ja. Och alla arterna dör ut nu snabbare än någonsin tidigare. Snabbare än någonsin tidigare. Därför att det har anhopat så pass mycket mutationer. Att människan kan dö ut inom 6 generationer av 20 år. Därför att människosläktet innehåller redan nu 1 100 000 dolda mutationer. Så plötsligt, sen när det har anhopats direkt, dör det. Att mutationer, det orsakar bara skada. Ja. Och du kan få högst, alltid kan du få en gynnsam mutation. Det är helt klart. Men två, svårt. Ja. Tre, aldrig. Nej. Att därför det är en myt att det skulle ha, något skulle bli bättre genom mutationer. Ja. Det är alltid sämre. Alltså, en mutation av 1 miljon mutationer kunde teoretiskt vara gynnsam. Ja. Alla de andra döda. Och du kan inte parka dem bort därför att de är dölda, sådär, inte recessiva, säger man vetenskap. De är recessiva mutationer. Du kan inte sparka dem bort, de blir kvar där. Ja. Och för att kunna upprätthålla den där nivån av perfektion skulle alltid sparka bort varje recessiv mutation. Ja. Men det gör naturen inte. Du ser därifrån att Gud naturligtvis skapade felfria människor. Felfria, utan något fel. Sen kom syndafallet och började gå sönder. Och nu kan vi räkna att hur lång tid sen syndafallet. Och det är ungefär 6000 år. Ja. Du kan räkna därifrån. Och det där är vetenskap. Ja. Att om man påstår som akademin påstår att människorna har varit här 300 000 år, helt omöjligt. Vi skulle ha dött ut redan tiotals gånger därför att de där hopade recessiva mutationer har dödat oss tiotals gånger. Och det här är vetenskap. Jag beskriver den här dilemman i sista delen av den där boken Dinosaurier. Det är så viktigt och det här är ett ganska ny fund. Man hittade år 2018 att 90% av djur har varit här lika lång tid. Och hur förklarar man detta? Ja, de säger att de måste ha en förklaring. De säger att då 200 000 år sedan det var en katastrof. Alla dog och bara ett par av djur överlevde och alla härstammar från den. No, det var naturligtvis den där Noas flod. Men de har inte räknat med att det var mitokondriernas DNA. Om man märker det så det här 200 000 år går till ungefär 5 000 år. Ja. Det förklarar jag i den här boken. Ja. Det är spännande att Bibeln håller. Bibeln är sant. Ja. Det stämmer. Hur förklarar de här evolutionisterna just det här med de här mjukdelarna och sådär. Hur bemöter man det här? De upplever det som en katastrof. Ja. De har försökt att säga att de där, du såg den där röda blodgrupper i ja. Den
att de ser att jo, där finns järn. Och järn kan bygga en sån här byggställning som håller dem ihop. Men det faller därför att den här byggställningen rör sig i molekylernas värmerörelse, det kraschar. Oh. Det kan inte förklara. Nej. De bara ser att no. Vi ska hitta en förklaring, vänta bara. Ja. Det är inte möjligt. Det är ganska komiskt att de ens försöker, därför att alla vet att den här värmerörelsen är så stark att den går sönder. Också alltså bakterierna äter alla mutagenerna naturligtvis. Ja. Men även om det skulle ha varit sterila, så värmerörelsen sker hela tiden. Ja. Det är ju intressant att man har de här byggdelarna och det att man har hittat den så här ganska sent nu, 2000. Ja, det var faktiskt man har hittat dem på 60-talet redan. Ja. Man sa det ingenting om saken. Ja. Man tittade liksom förbi. Ja. Och orsaken, man har nu diskuterat varför man började inte diskutera, därför man hittade dem på 60-talet. Det var inte färgfoto. Ah. Ja, nu när du fick den här färgfoton, ja. Så det var liksom ja. Öppnade den där lådan, ja. Pandoras box. Ja. Så den här färgfoton, om du ser det svart och vitt, ja. Det är inte det intressant. Men det här är väldigt intressant. Att färgfoton, det gjorde skillnaden. Det var en forskare som sa det till Mary Schweitzer som hittade dem där. Det var den här kvinnan att man sa det till Mary Schweitzer att dina forskningsresultat stämmer inte, det är fel. Så Mary Schweitzer, hon är bra forskare. Hon sa det att vilken typ av bevis skulle alltså göra att du förstår vad det är fråga om. Vilken typ av bevis vill du ha? Att jag kan ge dig. Han sa det att jag accepterar inga bevis alls. Det sa det han faktiskt. Att han är så hård nacke. Han vill inte ändra sin åsikt. Nej. Och därför de älskar så mycket deras hypotes. Att om man är gammal, har haft en karriär i juni och man har skrivit böcker och sådär, det är en katastrof. Det är människans identitet kan krascha om människan ser att allt det vi har påstått, det var fel. Ja. Och vi lever just i den situationen nu att vi hånar oss som tror på sådant, men vi kan visa hårda bevis att saken är liksom klar. Ja. Men det är bara, du måste välja. Det är val mellan två tro. Ja. Slumptro eller skapelsetro. Ja. Att välja. Och det är därför jag tar fram de här sakerna. Att människor måste få veta. Barnen måste få veta. Och vi måste fråga, upprepa frågan. Varför kan vi inte tala om dessa? Varför får man inte studera dessa? Varför får man inte publicera dessa saker? Varför? Och vi vet varför. Det är väldigt farligt för ateismen. Ja. Men jag är optimist. Vi fortsätter. Vi publicerar den där Luominen-tidningen som 400 per år vi ger ut. Nya forskningsresultat från en toppnivåforskare. Det finns massor av mycket fina forskare som tror som jag. Jag är inte någon forskare, jag är bara en vanlig läkare. Men jag har studerat dessa ämnen, så jag vet vad jag talar om. Ja. Så, men jag tycker att alla unga människor som får den här lärdomen, undervisningen, de blir kvar i församlingarna. Men får du inte det, universitet kör över dig. Och du förlorat din tro. Och just den där filmen som vi gav åt Nuoris och Kato, den är väldigt viktig. Du kan skaffa den från Ari Takku från Luominen.
att det är så kort film, 15 minuter, så det är enkät. De frågar unga före detta medlemmar av kyrkan att varför lämnar ni din kyrkan? Och svaret är helt klart evolutionsteori. Ja. Och det är synd därför att det ja. Man kunde ha förebytt det. Har det kommit några frågor där? Inga frågor. Okej. Okay. Nå, vi kan fortsätta sen om jag kan komma här någon annan. Jo. Att vi kan också sen. Det är ett stort ämne, man kan ta andra synpunkter också. Jo. Bra. Jo, vi tackar Pekka för den här intressanta, mycket intressanta föreläsningen och det är viktigt liksom att sån här viktiga rön kommer fram som det där gör att vi kan ha en fastare tillförsikt på Bibeln och tro på Bibeln och det där och bli styrkta i vår tro också på det här viset. Och som Pekka sa, vi kan säkert återkomma någon annan gång. Och kanske också på det viset att vi kan vara fysiskt närvarande, att då blir det också bättre möjligheter för ett bra samtal och en bra dialog. Vi förenas i bön. Himmelske Fader, vi tackar dig för den här stunden, vi tackar dig för den här insiktsfulla goda föreläsningen som styrkar oss i vår tro på att Bibeln har rätt. Vi ber om styrka och kraft för Pekka och andra forskare att fortsätta den här kampen med att visa att ditt ord är att lita på. Ja, Herre, välsigna oss och bevara oss. Låt ditt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Vänd ditt ansikte till oss och ge oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.